Tjej och Kim, det här var Joakim. Välkommen till min kanal. Då var det söndag och det är dags för stryktips challenge resultat. Och det är omgång 16. Igår var ingen bra dag för oss. Nej. Det var nog den sämsta hittills. Till vänster, Rebeckas rad, 2 rätt. 5 rätt hade hon som max. Och min rad, jag var inte mycket bättre. 3 rätt. Alltså det är dåligt tippat. Men det är som sagt, det är jättesvårt. Alltså när det är enkelrader. 5 rätt hade jag också som max. Men ja, vad ska man säga? Det var ju lite, vad ska man säga, överraskningar om man ska säga så. 13 rätt gav 650 000. Det var 9 stycken som hade det. Men vi är inte upp för det, utan vi kämpar vidare. Det är som sagt, det är en rolig grej detta här, stryktips challenge. Man vet ju aldrig, det kanske slår till. Ingen aning. Ja, jag har väl inte så mycket mer att säga om dagens resultat, utan vi fortsätter att kämpa på. Nästa vecka så får vi försöka och slå. Vi ska ha mer rätt än det här. Eller vad säger du, Rebecka? Japp. Yep. Yep. Imorgon är det nytt program. Jag ska snacka om förhållande. Jag tar upp olika teman och sånt. Så imorgon är det förhållande. Så missa inte det. Ha nu en trevlig söndag och sånt. För det ska jag ha. Idag spelar jag i Malmö. Och då vet man ju att det är en säkerhet. Ha det bra. Tjo och tjim. Nu försvinner Joakim. Hej.